Hej, jag heter Haidar. Och jag heter Reza. Ja, vi har tävling idag för hur ska man förbättra vecka och förändra den till den snyggaste. Ja, som Haidar sa, vi samarbetar i en projekt som heter Demokratiakten för nätverk SIP och vi har många olika idéer. Precis, så vi gick till skolgården. Så vi tänkte att hur kan vi förbättra den platsen. Så vi hade olika idéer. Så vi tänkte om den och vi kom överens och vi skrev det på pappret och vi lämnar till chefen. Så vi får se vad händer. Ja, och vi är tre. Två som är här och en bakom kamera. Precis. Och han heter Izan. Ja. Okej. Det är bara så Vi hoppas att vi kan vinna. Okej. Och vi får 5 000 kronor. Ja. Cirka 1 500. Okej. Det hoppas jag. Lycka till!